Det är som att Sauron sitter med sitt onda öga och bara stirrar in i själen. Favoritartist? Det blir nog Avicii, tror jag. Om du skulle byta ett namn, vad hade du valt? A. Paddy McManager. Eller B. Paddy Marathon Rider. Paddy McManager, utan tvekan. För att det är ett väldigt coolt namn. Och jag heter redan McCollum, så det blir en mindre förändring än det andra. Jag gillar inte förändring. Drömstad att bo i? Köpenhamn eller Stockholm. För att båda två ligger i Skandinavien. Och jag tycker att skandinaviska städer är väldigt, väldigt coola. Lägga undan telefonen i en vecka eller inte göra musik för en månad? Lägga undan telefonen i en vecka. Även om det inte är jag som sköter musikproduktionen i MM, så är det fortfarande kul att sitta och plinka lite på guran då och då. Så jag hade hellre lagt bort telefonen, tror jag. Kaffe eller te? Kaffe, 100%. Favoritfilm? På tillfället är nog min favoritfilm faktiskt Joker. Bästa känslan du vet? Bästa känslan jag vet är när man tar ett nytt PB i marklyft. Om du hade haft en superkraft, vilken skulle det varit? Superkraften som jag hade valt hade nog varit att kunna teleportera mig. Och det är helt enkelt för att minimera resekostnader. Om du fick vara bäst i världen på något förutom musik, vad hade du valt? Jag hade velat vara bäst på att kunna svara på enkla, snabba frågor. Känslor bakom kameran eller 5 av 5 Birkenstock? 5 Birkenstock. Vad sa du, Berg? Jag fick en blackout för att det är väldigt jobbigt. Vad kallar du kameran? Saurons onda öga.